jag älskar att allt bara är lugnt och skönt. Så här ska det alltid vara. Den världsberömda biologen Bianca är sedan några dagar spårlöst försvunnen. Bianca? Jag känner henne. Hon kan ju vara i fara. Ja! Vi måste rädda henne. Ja, jag visste att vi hade det för lugnt och skönt. Man ska alltid hjälpa sina vänner. Ett nytt äventyr med Bamse och hans vänner. Har du inte med dig någon packning? Jag har allt jag behöver i skalet. Ny stad, nya jaktmarker. Det finns en belöning för den som hittar henne och för henne i säkerhet. Hörde jag något om en belöning? 10 000 kronor. Äntligen lite enkla pengar. Firma på! Gäster! Vi behöver någonstans att sova. Fullbokat. Wow, är det fantastiskt? Snöfart, äventyr, kan man önska sig något mer? Ja, det skulle vara ett säkerhetsbälte i så fall. Vi har fått sällskap! Följ med när världens starkaste björn ska rädda en kär gammal vän. Och det blir till en resa som tar dem till platser där ingen satt sin fot för, jag menar tass, förut. Bamse och Vulkanön. En film med både stora och små hjältar. Vi ses på bio i jul. Ja, Vulkanön naturligtvis. Inte det som jag sa. Det här innebär en ny start för Bamse. Det har gjorts filmer och tv-produktioner av Bamse tidigare. Men nu är det en ny start både vad gäller manus och animationen. Vi ska prata lite grann om det. Och kanske att ni kände igen rösterna, huvudkaraktärerna. De har varit hemliga fram till nu, men nu ska de presenteras. Och om det är någon som ska uttrycka starka känslor, vare sig de är positiva eller negativa, men med ett litet stråk av ångest och rädsla under ytan. Vem gör det bättre än Johan Glans som Lille Skutt? Välkommen. Kör mikrofon. Ja, alltså, men Johan, här finns ju faktiskt en snudd på privat men personlig koppling. Jaså? Ja. Vad har du hört? Jag har hört någonting om familjen och ett smeknamn. Kallar de mig? Vadå? Kallar de mig för Lille Skutt? Tydligen. Ja, det gör de ibland. Det gör de det sen. Ja, men hur hittade du din inre skutt? Alltså, vi pratade om det innan. Så här, Bamse och Lille Skutt, alltså den här karaktären har man ju studerat alltid. Sen man var liksom 2-3 år gammal. När mamma och pappa läste Bamse-tidningarna för mig. Och sen så har jag ju läst dem för mina barn. Så att den här Lille Skutt-rösten, det är ju samma röst som jag har när jag läser tidningarna för mina unga. Så det känns väldigt naturligt. Och Lille Skutt, ja, men du har rätt, det är kanske lite typecasting också. Det var dit jag ville komma. Ja, precis. Ja. Jag hade ju kunnat göra honom lite mer så här kanske. Nej, det hade inte passat. Vi går vidare. Om vi talar liksom i den här trions, alltså var finns den samlade kunskapen, klokskapen, den finns ju hos en av dem. Men klokskapen hindras av att karaktären i fråga kan bli lite väl rigid med sina rutiner så att klokskapen inte riktigt kommer fram. Och återigen då, vem kan gestalta det på allra bästa sätt och göra en perfekt skalman? Jo, förstås, Johan Ulveson. Ja, ta en mikrofon och berätta din relation så här långt till skalman. Ja, alltså Johan har ju redan sagt det som man kan säga. Jag hade ju soundbiten som vi sa innan. Det var den. Nej, men det är ju något som man verkligen har en stark relation till. Via, framförallt för min del via mina barn. Alltså någonting som vi har läst hemma och så. Och sen så är väl min enorma intelligens då som gör att man har valt mig, skulle jag tro. Det måste ju vara det. Ja, Din förmåga att somna på udda platser. Ja, precis, kanske det. Och maten, är det också så där? Nej, nu bryter vi, nu är jag hungrig. Ja, men det är så. Jag misstänkte det. Det enda som fattas är skalet, annars är jag precis som skalman. Ja, bra. Lite aspig. Ja, och om någon på ett trovärdigt sätt så att verkligen alla, både stora och små, tror på att man, om man är väldigt stark så måste man också vara väldigt snäll, så måste ju Bamse då förstås gestaltas av Rolf Lassgård.
Ja, Rolf, det här måste väl liksom direkt gå upp bland höjdpunkterna i din redan illustra karriär? Det är väl det närmaste en superhjälte jag kan komma. Liksom. Det. Nej, men sen är det som kollegorna säger här, att det här är någonting man har levt upp med. Liksom. Både själv som barn och även för sina egna barn. Och få med ett kärleksfullt kvalitativt projekt för barn idag, det är bara härligt. Mm. Det här som jag nämnde i början om en nystart. Johanna Bergenstråle från producenten, kom. Ska vi prata lite grann om, säga några ord om det här, som sagt. Jag menar, Bamse, det har gjorts ett antal filmatiseringar och produktioner, men nu startar vi på nytt lite grann. Ja, nu startar vi på nytt och det gör vi med den största animationssatsningen som vi har gjort i Sverige. Och det är därför vi har velat ha de absolut bästa med oss här, som ni ser. Vi har även en nystart i manus, Kalle Martin som skriver, Christian Rultenius och Sluggerfilm som har arbetat med de tidigare filmerna men som nu växlar upp. Och det blir ett nytt filmiskt äventyr som vi inte har sett förut. Mm. Tack ska ni ha. Tack. Tack. Thank you.